Jag är klappan. Nu jäklar. Nej, upp. Nu lite energi här. Woho! Klapp, klapp, klapp. Spännande för att jag ska göra min första filmade intervju och det är britten Emma och jag har liksom sugit på den karamellen, på britten karamellen för att hon är så härlig och hon bor här uppe i Monda och hennes hus säger hon heter Casa Domingo, alltså söndag, så att vi besöker henne en fredag, Casa Domingo på måndag, eller i måndag, ja men du vet, sådär rörigt. Så att nu är vi på väg upp till Britten. Hon är en urhärlig person, att hon har gjort kläder till ABBA sådär, så jag känner mig våldsamt nyfiken på vad hon kan ha i sitt hus. Jag väntar mig att det finns mycket kläder eftersom hon designar i huset. Där ja, det gick ju bra det här. Åh gulligt! Titta så fint. Spännande. Rödvita markiser stämde. Titta. Casa de Domingo. På en fredag. I måndag. Timing. Timing. Det är fantastiskt. Det är bara de mest smarta människorna som både hittar direkt och som håller tiden. Nu ska vi se här. Men du, ja. Här var det teater innan man ens har kommit innanför dörren med tyger. Och... Ja, här är allt. Detta är mitt garage. Ja. Och där får det inte plats en bil som du förstår. Här har du parkerat vackra klänningar istället. Ja, då får det vara lite utställning istället. För det mesta är det ju härlig solsken. Mm. Och då har jag ju min matsal utanför på den terrassen. Vilken utsikt det. Ja, det är som en tavla. Jättehärligt. Och det är ett välgörande bra avstånd ifrån lilla byn. Det kan inte vara bättre. Det är det som jag har eftersträvat när jag nu är lite äldre. Att det ska vara lugnt och fridfullt och inte mycket väsen. Ibland så har de fester i byn och då sätter jag mig på min övre terrass och där kan jag ta ett glas champagne och då festar jag på avstånd med folket i byn. Nu kommer du till en kaotisk avdelning. Aha. Här jobbar man. Här jobbar man. Nej men gud, det ser ju ändå väldigt läckert ut. Ja, jag har ju min tv-hörna här nere också. Ah. Jag kör med svenska kanaler. Och ikväll är det fredag. Vad ska du kolla på Idol då? Nej, det är ingenting för mig. Nej, du är en egen idol. Precis. Jo, det är ju så att jag tycker om pratprogram. Skavlan, det kan man absolut. Titta. Han borde bjuda in dig tycker jag. Och du som jag, du gillar ju serist. Och här har vi knappar och broscher. Och... Var hämtar du din inspiration då? Därifrån endast. Jag tittar aldrig i några modetidningar och följer någonting. Jag följer inga trender utan jag känner att jag vill skapa fritt. Så kul med så mycket glitter, det tycker jag. Har vi tagit hela den svenska huset som är mysigt? Ja, det är skönt att ha när solen lyser och det är bra väder då som det är idag. Vad läckert, det ser ut som en teaterridå här. Det är ju verkligen, överallt är det små stilleben och små keramikgrejer och konstnärsbritten här. Ja, hur det är så dekorerar jag gärna med lite konstgjorda blommor. Jag har inga gröna fingrar så att därför så blir det mycket sånt. Va?
Har du gjort den? Ja. Den var ju läcker. Det är en liten spansk dam. Det är en liten flamenco-klänning. Ja, då. Har du sytt några flamenco-klänningar? Det har jag faktiskt till Eva Rydberg. När hon framträdde på Kronprinsen. Då var hon flamenco-dansös. Och då sydde jag med mycket, mycket, mycket volanger överallt. Så. Här kan du ligga och mysa och läsa och ta en liten siesta. Ja, sen går jag ut här på kvällen och då är det upplyst på Castillot. Ah, där ligger Castillot. Kul. Och det är så fint när man kan äta lunch där till och med. Ja, underbart. Ah. De är så duktiga där uppe nu för tiden. Och där har jag haft modevisningar för. Du, vi pratar ju nästan samma dialekt. Du är från Småland och jag är från Blekinge. Ja. Gislaved. Mm. Var det där du växte upp? Ja, det. Ja. Mm. Min mamma, hon tyckte att jag var så naiv och hon ville inte släppa ut mig i stora vida världen. Och jag jobbade då på ett företag, Hagaplast, där jag fick designa regnkappor. Och det var uppmode på den tiden. Och då hade jag en underbar chef som tog med mig som överraskning till London. Och då var jag 22 år. Och då visade de ett helt skyltfönster med mina regnkappor på Harrods. Harrods, men också Lafayette i Paris. Ja, också. Ja. Så åkte vi dit. Och då bodde jag ju hemma hos mamma. Och mamma tyckte det var behändigt att ha kontroll över mig där. Jag var inte rebellisk, absolut inte. Jag var väldigt snäll och lydig flicka. Men jag hade annan uppfattning än min mamma om hur man skulle klä sig. Aha. Och då var det korta, korta kjolar. Mm. Och då var mamma lite orolig att ska jag ut i vida världen med mina korta kjolar, då kan det hända vad som helst. Men när du var 26 år tror jag läste någonstans, då fick du flytta. Ja, och vet du att då bestämde jag mig för att nu skulle jag ut i vida världen. Jag hamnade i Olofström. Där fick jag, och där fick jag en teckningslärartjänst. Mm. Och jag kände mig så fri när jag kom iväg ifrån Gislaved. Mm. Och mamma. Ja, och den lite trånga synen på min, den här religionen vi tillhörde, pingstförsamlingen. Mm. Men jag blev inte någon vild sällskapstjej. Utan jag levde rätt så lugnt och stillsamt och trivdes så bra. Och sen hamnade vi då min make som jag gifte mig med i Olofström. Mm. Vi hamnade i Ronneby och där på Ronneby brunn, där började det hända saker. Jag hade en byxdress, korta korta byxor så där och stövlar. Och den var helskuren, långärm. Och då kommer Agneta Fältskog, då var hon soloartist och undrade, var hade du köpt de kläderna? Träffades hemma i min ateljé och där bestämde vi då cerise, dress, helskuren och ett öppet hjärta på magen. Och den valsade runt den bilden i kolorerade veckopressen. Ja, men den här minns ju till och med jag. Ja, men de hette inte ABBA då? Nej, Festfolket. Mm. Och hon tog med sig pojkarna och Frida. Och de hade ju så läckra figurer på flickorna. Så det var ju så roligt att få se till dem. De tog med sig Sven och Lotta. Och de i sin tur tog med sig alla sina kompisar. Och efterhand så blev det ju alla i min ålder då. Det blev Eva Rydberg, va? Ja, då. Och Siv Malmqvist. Och jag sydde till Lill-Babs. Och sydde till lite olika artister. Men var du kvar i Ronneby då, eller flyttade du? Nej, då hade jag hunnit flytta till Limhamn. Limhamn. Det var ju väldigt 70-tal. Med orange då. Ja, och då tycker jag nog att jag var långt framme. För de stolarna vi hade i köket. Ja, de kan du köpa idag säkert. De finns idag. Ja. Men efter Limhamn, var det då du bar iväg till Gran Canaria? Ja. 76. Stämmer precis. Och då hade maken bestämt sig för att han ville bli mäklare. Det var väldigt roligt.
Och jag fick ju många fina kunder. Lärde du dig spanska då? Det var ingen bra fråga. Okay, då... Nästa fråga. En av mina kunder just nere på Gran Canaria. Mm. Då hade jag flyttat tillbaka till Sverige. När hon hörde av sig en dag och så ringde hon och undrade om jag kunde komma och ha en modevisning. För hon skulle ha ganska många damer på ett evenemang. Mm. Och hon bjöd in mig att få komma och ha modevisningar i Los Angeles, i New York och San Diego. Ah. Det var spännande tider. Mm. Köpte de mycket då, eller ville de bara ja, titta? Ja, de köpte allt. Ja, ja, vad härligt. Ja. Men, och, men nu vill vi dra oss ner till Marbella. Hur kom det sig? Jo, då, av alla ställen i världen. Jo, då hade flickorna där i USA sagt att kom hit. Här kommer du göra succé. Mm. Eftersom jag ändå hade lite erfarenhet av Spanien så kunde jag lika gärna testa fastlandet. Mm. Och jag kände ingen människa. De tyckte jag skulle testa. Mm. Och då hamnade jag här och det är jag glad för. Ja. Mm. 10 år i Aloha Pueblo. Och under den tiden som gick tills jag hamnade just här så bodde jag faktiskt på ett stort ställe som ligger vid Centro Plaza. 600 kvadratmeter. Åh, herregud. Där jag kunde ha modevisningar runt swimmingpoolen. Och där bodde jag i 2 år. Men du bodde inte själv på 600 kvadrat? Yes, det gjorde men jag. Men gud. Ja. Du har ju fortsatt att göra massor med modevisningar. Jag har varit på i Palacio Rosa hos Mia. Ja. På modevisningar. Och det har varit hattparader. Och, ja. Det är ju inte så att du är 50 längre. Nu är det så att just när du nämner 50 så är det 50 år sedan jag startade med min lilla verksamhet i Ronneby. Mm. Och nu har jag ju haft över 100 visningar på olika håll och kanter. Och det kommer att vara nu till hösten? Då, det blir grande final i november. Mm. Jag fyller 80 snart. Är det någon som har sagt så här, nej men det här fula vägrar jag ta på mig? Nej. Jag var väl etablerad i Malmö och hade många bra kunder. Men jag kände att nu var det nog dags att göra en förändring i livet. Möjligheten att utvecklas på en annan plats. Och då hamnade jag här och det kunde inte bli bättre. Och det är jag glad för. Castillo de Monda. Efter besöket hos Britta så blev man så oerhört inspirerad att se det här kastellet. För hon bor ju där nere och det var verkligen värt att åka upp hit. Byggt på 900-talet men nu är det hotell och restaurang så det kan ju vara veckans restaurangtips. Man kan äta här, man kan bo här och man kan bara åka upp och ta en kaffe och njuta av den fantastiska utsikten. Kommit hit till AAA, för det här är verkligen något man kan göra om man inte har lust att ligga vid solen och poolen. Då kan man komma upp här och gulla med hundar. Det är ett bra evenemangstips. Jag har hittat lilla Billy här och den här lilla stackaren, han har blivit övergiven av någon ägare i någon lägenhet som bara lämnat honom. Här finns flera hundra hundar och katter, hemlösa som tas om hand.
Här finns mycket gott att göra. Jag skulle vilja slå ett slag för AAA. De gör väldigt gott för djuren. We have a tremendous amount of dogs. We have in the region of 357 dogs. We have about 200 cats, so we're talking about roughly 600 animals. Not only they need feeding, but they need cleaning. They need vaccinations, because you can imagine here with so many animals, if one animal is sick, then all the animals are sick. So we have to be very, very careful, the hygiene, that everything is clean and nice. When we give to you, the adopter, a dog, the dog has been sterilized or castrated, depending on the case. He's also has his vaccinations, rabies, every single passport, everything. And we ask kindly the people who actually take the dog to give us a donation, €170. And if he went to a vet, probably would be about €300. So we have to recuperate some of the money that we invested in the animal. We've been here in this place for the last 15, 16 years. Last year, we managed to find a home, a second home again, for 970 animals. We like to have volunteers to come to us. It's a little bit of cleaning to do. We then, every Saturday, we've done it for many, many years now, we take the dogs for a walk. We make groups, and everybody who lives in Marbella or San Pedro or anywhere else is welcome. We start at about 9:30 in the morning so that every dog gets a walk. Because you can imagine, they are in a cage the whole week. The energy that they build up is tremendous. So we need a lot of hands to actually... Now you've seen another dog, viewers, I'm very sorry. I'd like to say to all of you, come and join us. Come and see what we're doing. It's a tremendous amount of work, but we have in the region an average about 20 dogs are brought in here every week. And we have the task to find a home for them. My love is for the animals. My passion is the animals. To put the towels away, to clean a cage, to walk a dog, there is always something to do, and I will dearly like to welcome anybody who sees this program to come and see us. Vilken underbar dag och vilket underbart avslut på dagen. Solen, Britten, Castillot och AAA. Och äntligen så finns det ett filmat avsnitt av Marbella-podden. Tack till Michel Sabo som har filmat och hans team. Och tack för att ni tittade och hoppas att det blir fler avsnitt. Hej då!